Jag försöker leka med ord lite grann så där och koppla ihop dåtid med nutid. Det är väl så att bergsmän är väl ingenting som man pratar om idag. Å andra sidan spetskompetens, det tror jag inte ingick i 1600-talets vokabulär heller. Så, men jag tänkte närma mig det här föredraget genom att faktiskt prata lite släktforskning. Jag tyckte det kan passa just idag på det här stället. Och det kanske belyser också lite grann hur mycket tillfällighet kan spela in. Och ni kanske också får lite förståelse för varför jag står just här just nu. Det var nämligen så att för några år sedan så började jag släktforska på min farmors sida. Och efter några generationer bakåt då så stötte jag på namnet Minör. Och det klingar ju lite franskt. Och eftersom vi var i Uppland så kan man misstänka att det kunde vara vallonanknytning. Så då var jag inne på nätet och så tittade på det som kallas för anbytarforum. Och ganska snabbt så fick jag bekräftelse på att det var nog vallonskt det här. Så då skaffade jag någonting som heter vallonskivan. Jag vet inte om det är bekant för er, men det här är ett alldeles fantastiskt hjälpmedel alltså. Det är så att här finns släktutredningar på alla de idag kända vallonsläkterna. Och det finns närmare 100 000 olika släkter. Så man bara undrar, hur kan man få plats med en sån här ting? Och för er som kanske är nybörjare när det gäller släktforskning så ska jag säga det att man ska inte vara rädd för att använda såna här hjälpmedel som finns. Varför ska man uppfinna hjulet på nytt? Så med hjälp av den här skivan då så kom jag ytterligare 5 minörgenerationer bakåt. Och hamnade då i bruksorten Gimo, norra Uppland, och mitten av 1600-talet. Och det var ju inte så dåligt. Men så är man ju så där lite överoptimistisk. Så att jag visste då att valloner som kom hit, de hade ju kontrakt också. Och de här kontrakten visste jag, de finns på Riksarkivet. Så jag begav mig upp till Riksarkivet, Kungsholmen, och så beställde jag fram mitt minörkontrakt. Och så tittade jag på det ungefär 10 sekunder och så konstaterade jag, detta fattar jag inte ett dugg av. Alltså det var fullständigt obegripligt, oläsligt. Det var visserligen mycket vackert aktstycke sådär, men det gick inte att förstå någonting. Så då tänkte jag, kan väl höra på Riksarkivet om det möjligen finns någon där som kan transkribera det här kontraktet mot betalning. Alltså transkriberad innebär då att man överför de här handskrivna 1600-talskrumelunserna till en läsbar text. Men det visade sig att på Riksarkivet fanns det ingen som kunde göra det. Det fanns visserligen, sades det, en person som hade läst fransk diplomatpost från 1700-talet. Men det här, det var mycket värre, ansågs det. Ja, så då fick jag väl ge mig då. Men sen några veckor senare bara så blev jag kontaktad av den här vänliga personen som jag hade varit i kontakt med på Riksarkivet. Och hon talade om för mig att i sommaren så skulle man få en praktikant ifrån École de Chartres i Paris. Och det har jag lärt mig numera, det är en elitskola där man då utbildar folk som ska bli arkivarier bland annat. Och det här är jättespännande. Och då föreslog den här personen att man ska ju ha en bra praktikantuppgift då att jobba med på sommaren. Så skulle inte hon kunna jobba med mitt minörkontrakt, skulle inte jag behöva betala någonting för det. Så det var ju ren bingo. Ja, så efter någon månad så där så dampte jag ner i min mailbox ett renskrivet, snyggt, transkriberat minörkontrakt. Så nu var det ju bara att översätta då. Och jaha, då är det ju så att jag har visserligen studentbetyg från 1962 i franska.
Men efter den tiden så har jag överhuvudtaget inte hållit på med franska. Och jag var ju inte heller bäst i klassen, om man säger så. Så, jaha. Men det var ju dumt att ge upp när jag ändå hade det här transkriberade kontraktet. Så jag beväpnade mig med Johan Wisings fransk-svenska lexikon, tredje upplagan från 1970, och en stor portion envishet, och så satte jag igång. Jag ska inte på något sätt påstå att det här var en lätt uppgift, men steg för steg så lyckades jag då jobba mig igenom det där kontraktet, och till slut så blev det någonting som var relativt likt i svenska. Och jag skickade till och med in det och fick det accepterat i den här lilla tidskriften, om ni känner till den, som sällskapet Vallonäpplingar ger ut. Det var ju bara det att det var ju inte så där väldigt märkligt, för att den där tidskriften har inget redaktionsråd. Så de hade ju antagit rubbet med de, som det visade sig senare, även översättningsfel. Ja, men jag var rätt så stolt ändå, för jag hade kommit igenom mitt kontrakt och jag hade fått det publicerat. Så där. Tänkte att nu är det beslut med det här då. Men ytterligare någon månad senare blev jag kontaktad utav sällskapets ordförande. Och då frågade han i all vänlighet om inte jag, som var så duktig i franska, skulle kunna tänka mig att ingå i en nystartad forskargrupp där man då skulle översätta alla de kontrakt som fanns på Riksarkivet. Ja, jag blev lite smickrad förstås och lite nyfiken och sådär. Dessutom så kunde jag inte påstå att jag inte hade tid, för jag var nybliven pensionär. Dessutom så är jag lite grann road av sådana här projekt som är nästan till omöjliga. Så att jag begav mig upp i rummet mitt emot där forskargängen skulle träffas. På vägen hit så tänkte jag att jag som kemist och naturvetare tyckte det skulle vara jättespännande att arbeta ihop med ett gäng språkkunniga humanister. Så kom jag hit och så pratade jag runt lite grann med folket och så, ja, var de humanister då? Nej. Alla vallonforskare är civilingenjörer och datanördar. Det vill säga, de är fantastiska på att hantera stora datamängder. Man kan lägga in det i register och man kan göra det sökbart om man lägger in det på filer. Och hur mycket som helst. Jättebra. Ja, men franska kan du väl då? Nej, alltså egentligen. Men du kan ju. Jaha. Men så i alla fall, när vi pratade vidare där så tyckte vi, alltså sällskapet Vallonättlingar består ju av över 1000 personer spridda över hela landet. Och det största intresset man har, det är ju att ta vara på så kallade franskspråkiga valloner. Så nog borde det väl inom sällskapet finnas några som kunde franska. Så då gjorde vi ett stort e-postutskick till alla som hade e-postadress. Det var över 350 stycken någonting. Så tänkte jag, ja, det kanske får tre svar i alla fall. Men så visade det sig mycket glädjande att efter bara 3 veckor så hade vi ett gäng på 15 personer som tyckte det här skulle vara jättekul att sätta igång med. Så då hade vi en arbetsgrupp. Och vad är det då jag har hållit på med under den här tiden? Ja, som jag nämnde, alltså vid projektstarten så visste jag att det fanns då ett antal anställningskontrakt för de värvade vallonerna som finns i Sverige. Fanns på Riksarkivet, det är alltså tidig 1600-tals text och det är på både franska och nederländska. Dessutom hade sällskapet låtit skanna av de här filerna så att de fanns då som datoriserade filer. Och dessutom, vilket räddade det hela, det som står här nere, alltså transkriberade till läsbar text, visade sig att det var väldigt många av de kontrakt som fanns. Nämligen Kjell Lindblom, jag vet inte om ni känner igen den här boksamlingen som kom ut för mer än 20 år sedan. Vallonsläkter under 1600-talet. Han hade då i egen hög person suttit där på Riksarkivet och transkriberat
genom alla de här kontrakten. Så att vi hade väldigt mycket att börja med. Dessutom fanns det ju några kontrakt som redan var översatta och publicerade. Men det var ganska få. Jaha, målsättningen med det här då? Ja, det var ju att sortera och bedöma hela materialet. Och som sagt, vi hade tänkt oss att översätta allting till svenska. Och så skulle vi publicera det hela. Och vi startade i god fart då i september 2011. Och höll på ungefär 1,5 år. Och till sommarens eller höstens forskardagar i Köping så kunde vi presentera det färdiga resultatet. Och vad hade vi då för resurser för att genomföra det här? Ja, som det stod, vi hade alltså frivilliga intresserade medlemmar inom det egna sällskapet. Och det vi hade efterfrågat, det var att man skulle ha hyggliga kunskaper i franska och man skulle vara intresserad. Det var i stort sett så. Så att vi fick igång då, det här är ju väldigt modernt och fint va, ett fritidsbaserat distansarbete i nätverk. Men så tänkte vi också att vi kan ju inte publicera de här resultaten om vi inte har någon typ av kvalitetsgranskning. Så att då efterlyste vi på några olika institutioner där man hade franska som huvudämne. Och det visade sig att Lars-Göran Sundell, professor i franska i Uppsala, i universitetet där, han nappade och tyckte det här var jättekul. Så han har varit med och stött oss under hela processen och han har läst igenom då merparten, ska jag säga, utav de kontrakt vi har. Så vi kan med gott fog säga att vi har fått en del kvalitetsunderbyggnad också utav det hela. Här ser ni gänget som var med. Det är både enskilda och det är familjer. Så man kan tänka sig att vi frukostbordet, att man parlerade rätt mycket de här franska kontrakten och försökte komma på de bästa översättningarna. Vi har i salen här en översättare, Robert Mattsson till exempel. Ni kan fråga honom efteråt vad han tyckte om det här. Jag hade många frågor om han tyckte det var för jäkligt. Vi har dessutom 2 utländska filialer som jag brukar säga. Alltså Paavo Juha ifrån Tammerfors, han var ordförande i motsvarande vallonförening i Finland. Och Claude i Liège, han jobbar för EU och han jobbar som översättare och har franska, tyska och svenska som specialitet. Dessutom ser ni att det är ganska god spridning åtminstone över södra Sverige vad gäller det geografiska. Sen hade vi några nederländska kontrakt också. Och från början så hade vi egentligen inte tänkt att ta med det där, för nederländska är ingen av oss som behärskar förrän vi kom på att Ingrid Wikén Bonde, hon är faktiskt medlem i sällskapet och hon är numera pensionerad docent i nederländska från Stockholms universitet. Så vi kontaktade henne och hon tyckte att det här var jättekul. Alltså, så hon har varit med och vi har fått en hel del kontrakt översatta av den nederländska också. Dessutom från och med nyår kan vi säga så har vi en av hennes förra elever, Olle Meijer, som sitter där bakom. Som också är med och stångas med de här nederländska kontrakterna. Ja, vad har vi haft för hjälpmedel då? Ja, vi har inom gruppen då ställt ihop en lista över ord och fraser som återkommer. Det är så att många av de här uttrycken, franska uttrycken, de kommer ju tillbaka. Om man då inom gruppen bollar lite grann med de här så kan man få fram en bästa översättning. Vi hade också ett diskussionsforum på vår egen hemsida. Jag ska väl inte påstå att den användes så där väldigt frekvent, men alltså det var meningen. Man skulle kunna kasta ut en fråga och vem som helst i gruppen kunde sedan gå in och svara, så kan man diskutera och komma fram till bästa lösningar. Sen innan vi publicerade det hela så läste vi varandras översättningar och det visade sig också vara väldigt nyttigt. Alltså man
bytte sinsemellan och man läste bara svenska. Och då studsar man ju direkt om det är någonting som verkar obegripligt och knasigt. Och då går man tillbaka och så tittar man på franskan och så diskuterar man på 17. Vad är det bästa med det här nu då? Och så kommer man fram till något gemensamt bästa översättning. Sen har vi också genomfört seminarier, två stycken seminarieträffar som det står. Det ena var 2012, då i samband med släktforskardagarna i Gävle. Och sen i våras kan man säga, så träffades vi här i lokalerna och genomförde ytterligare ett seminarium. Omfattningen av materialet då? Riksarkivet hade ju ställt ihop ett register som vi fick ta över. Och det omfattar 145 nummer. Varje enskilt sånt här nummer kan innehålla flera dokument, så att det är väldigt många olika typer av dokument som ingår i den här samlingen. Det är så kallade Lövsta arkivet, alltså som finns som ett privat arkiv i Riksarkivet. Men om vi nu tittar ut speciellt de franskspråkiga kontrakten, så ser vi 87 stycken, nederländska 45. Och sen det vi kallar för övrigt, det är alltså sån där, har man gjort någon liten ekonomisk transaktion så kunde man få en kvittens. Man hade lite brevväxling och man hade andra lösa lappar som gjorde det där. Så totalt 145 olika dokument. Här är då frågan, varför var det så intressant att få hit valloner? Det här är en vallonkunskap, basic. Kan man de här tre olika teknikerna så är man på godkänd nivå när det gäller att förstå sig på valloner. Det första, upp till vänster, det är en så kallad resmila. Alltså i Sverige vid den tiden, så när man skulle framställa träkål, så la man veden parallellt med marken och så tände man eld på det där och så fick man träkål så småningom. Men det var en teknik som var ganska dålig och den var ganska svår att kontrollera. Nere i Vallonien hade man kommit på att om man reste vedfinnarna på det här sättet, så kunde man mila på ett mera ekonomiskt sätt och man fick bättre utbyte. Vallonerna införde också den murade masugnen, som då var mycket säkrare och mycket bättre än den motsvarighet man hade i Sverige. Och sen här nere då, det som är väldigt typiskt för vallonsmedjan, det är att man har två stycken härdar. Den här vackra tavlan ifrån Hildeström försöker illustrera det. Man har alltså en smältarhärd, man har en räckarhärd. Här smälter man göten till lämplig temperatur. När man då har fått rätt temperatur så lyfter man bara över järnstycket till den så kallade räckarhärden. Och där bankar man på den då och så smider man ut det så att man får stångjärn som sen kan exporteras. Jag kan också säga när den här bilden är uppe att volymerna när det gäller vallonsmidet var egentligen lägre än det samtidigt existerande tysksmidet. Men man hade bättre kvalitet och det var mer energisparande att använda två härdar på det här sättet. Så att man sparade träkol. Det gick ju åt, som ni förstår, ofantliga mängder träkol för att hålla igång både masugn och smedjan. Dessutom så det mesta järn man använde sig av, det tog man ur Dannemoragruvan i norra Uppland och de bruk som ligger runt där. Så att man, den malmen innehåller väldigt lite fosfor, så den är väldigt lätt att bearbeta och ger en högkvalitativt stål. Det var framförallt de engelsmännen som köpte det här. Så att så, det går åt mer folk i en vallonsmedja, men man får fram järn som har bättre kvalitet och kan säljas för högre pris. Eller kunde, ska jag säga. Man har väl inte så mycket kvar av vallonsmediet idag. Ja, kontrakterna då. Här har jag tagit en bild på ett av dem.
Jag vet inte vad du säger. Är det här lättläst? Jag tror att här uppe så har vi det här namnet, Toussaint Magotteau. Det är i stort sett det enda jag kan gripa mig på. Jag vet inte, men det är ju ett vackert aktstycke i alla fall. Men om man då tar samma kontrakt och läser det transkriberat så ser det ut på det här sättet. Jag tar upp den här bilden i sin helhet för att visa att det finns alltså vissa luckor, det finns vissa frågetecken. Det är inte helt lätt att göra den där transkriberingen ofelbar. Det kan vara hål i pappret, det kan vara bläckplumpar, det kan vara notarien som har fumlat och skrivit slarvigt. Men i alla fall, mera läsbart än originalhandlingen. Tittar vi sen på första meningen. Och om man nu kan lite grann franska sådär, så efter ett tag så börjar man skönja ord som man faktiskt känner igen. Det här var ju 1600-tal och man hade inga stavningsregler. Men jag tror att det faktiskt är så att 1600-tals franska och dagens franska är mycket mer lik varann än 1600-tals svenska, dagens svenska. Så att att det här har att göra med några årtal, det kan man väl förstå. Första vackra dagen i maj. Comparaître, det är ett ord som förekommer i nästan varenda kontrakt. Det betyder att inställa sig. Och par devant, det är inför eller framför. U eller V, det kan man säkert förväxla när man transkriberar. Det kan stavas lite olika på det här sättet. Sen bestämde vi oss väldigt tidigt för att vi skulle dels normalisera namnen när vi översatte. Och dels skulle vi lämna namnen i fetstil. Alltså normaliseringen är ju viktig när man håller på med släktforskning, för det gäller ju att veta att det är samma gubbe man pratar om hela tiden. Alltså på den här tiden när man upprättade kontrakten, så den som kom in och skulle bli kontrakterad, han kunde kanske inte skriva, utan han mumlade fram sitt namn och notarien och han skrev ungefär som han uppfattar. Så det betyder att samma namn kan ju förekomma med olika stavningar. Men nu har vi enat oss om att vi följer den stavning som Kjell Lindblom hade i sina böcker. Och det gör att man i kontrakten och i hans böcker så kan man känna igen, så man blandar inte ihop personerna. Sen har vi också kursiverat orterna. Vi har försökt att normalisera ortnamnen så att man ska kunna hitta igen dem på dagens karta. Och i bästa fall kunna åka ner och besöka stället som man har anor ifrån. Vad innehåller kontrakten då? Ja, först och främst namnen förstås på de som kontrakterades. Det kunde vara en far som kom dit med sin son. Det kunde vara en mäster som kom dit med sina drängar. Ofta är det alltså flera namn på samma kontrakt. Boendeorten nere i Vallonien. Det är viktigt när man släktforskar och veta ursprunget när man då lämnar Sverige, va? Var kom de ifrån? Man tog ju hit väldigt många olika specialister. Och yrkesbeteckningarna är viktiga att man får med. Tid för kontraktet. Det var ofta så att man kontrakterades på 3 år. Varpå man efter 1 år hade möjlighet att bedöma. Vill jag åka tillbaka till Vallonien eller vill jag stanna i det här karga och kalla och ogästvänliga landet som man då hade blivit uttagen till. Det anses också att det var väldigt förmånligt. Bernt Dohan, som har skrivit en avhandling om det här med vallonvandringen, han anser att det i alla fall var en väldig att arbetsgivaren var väldigt förmånlig och gav stor förmån att han betalade både resan hit och den eventuella återresan. Ersättning för arbetet
förstås, det var ju viktigt. Det var i stort sett två olika sätt man kunde betala folk på. Var det sådana som hade alltså typ kontorsbefattningar, alltså man var faktor, man var administratör, man var lärare, man var präst, då fick man betalt för hela året i en viss penningsumma. Men de flesta, de som jobbade i produktionen så att säga, de fick ju betalt efter den mängd framställd vara de hade producerat. Så hur mycket hade man kolat, hur mycket järn hade man framställt? Så då fick man betalning efter det. Kontrollen så? Jajamän. Jag har sett det kontraktet som jag kallade på min, och då stod det någon konstig formulering på hur de fick betalt. Ja. Finns det någonstans att ta reda på hur mycket det är om man säger man jämför med dem och sånt här? De hade någon väldigt konstig beteckning. Precis, jag kommer in lite grann på det där. Du kan återkomma om det inte har blivit tydligt, men kommer snart. Det som var väldigt krångligt och som vållade huvudbry så var de här juridiska villkoren. Det var ju meningen att kontrakten skulle vara hållbara. Och framförallt så villkorade man vad som hände om man inte följde kontraktet. Om man på något sätt saboterade produktionen. Och då kunde man ju bli skyldig att återlämna sitt lösöre till det var betalt, det man hade åstadkommit. Eller man kunde till och med bli hotad med fängelse. Alltså det var ganska strängt uppbunden man blev genom de här kontrakten. Längst ner sen så har vi då notarien. Det är inte så många notarier som finns, så det där har vi haft nytta av. Alltså de skrev ju på samma sätt som man kunde känna igen handstilen från en specifik notarie. Och samma notarie hade väldigt ofta samma ordval. Ort och datum, och sen det här är lite charmigt, alltså namnteckning. Där man då kan hitta sin anas lite darriga bomärke, eller i bästa fall om de har skrivkunniga, så är namnteckningen från 1600-talet. Alltså det pirrar vi lite grann. Kan hitta det. Ja, vad tror ni? Ja, var någonstans kom de ifrån då? Jag har här en karta över Belgien, alltså Belgien är ju ett land som bildades 1830. Och de som är elaka, de säger att det var fransmännen och tyskarna som kom överens om att vi skapar ett uppmarschområde när vi ska kriga mot varandra, och så kallar vi det för Belgien. Det är kanske inte sant. Här har vi i alla fall lagt in, som det står, en språkgräns. Norr om den så pratar man flamländska i stort sett. Och söder om så pratar man franska, eller vallonska, som då inte är en dialekt av franskan utan ett eget språk. Inom den här rutan så förekommer det småbyar som man var ute och värvade i. Och de första värvningarna gjordes i det fristående furstendömet Sedan, som då ligger i norra Frankrike. Här kom de allra flesta ifrån. I början av 1600-talet. Sen senare kom de från Liège. Men alltså inom det här lilla begränsade området så kommer de allra flesta ifrån. Och när man då nere i Sedan eller Liège hade skrivit på sitt kontrakt, så begav man sig per fot eller per båt. Det var ju floden Mös med sina bifloder som gick att använda som transportväg. Kom man till Amsterdam och därifrån så åkte man med båt upp till första hand Norrköping, Nyköping, alltså Östergötland. Där då Louis de Geer hade sina bruk som han då abonnerade, hyrde eller till och med köpte så småningom. Och lite senare under 1600-talet så fick han även tillgång till en hel del bruk uppe i Uppland. Va? Och då hade man Öregrund som angöringshamn. Sen begav man sig då, när man väl hade kommit till hamn, så till fots eller per häst till de orter där man då hade blivit kontrakterad att man skulle jobba, eller den ort man hade blivit tilldelad. Jag kan säga det att i kontrakten står det väldigt sällan var i Sverige man ska jobba, och det är lite synd.
för en släktforskare att man så att säga inte kan koppla namnet till en ort. Utan det var väl så att man blev fördelad bara på de bruk som fanns. Sen, ja, man byggde upp hela samhällen alltså, så att man behövde väldigt mycket olika yrkesmän. Och lite grann enkelt så tror man att alla valloner som kom hit de var smeder eller masugnsarbetare, och det är egentligen fel. De allra flesta jobbade i skogen som huggare eller som kolare. Och vi har här de franska beteckningarna och vi har svenska översättningarna. Det finns på kontrakt eller på skivan här en hel del fler av de här yrkena. Men jag har tagit ut några. Vi kan också lägga märke till att man har flera olika nivåer. Om det gäller till exempel en räckare, så den som stod högst i rang, det var ju maître martelleur, han var alltså mästaren. Sen under sig hade han då den som var vanlig martelleur. Och dessutom så fanns det en tredje nivå, valet martelleur, alltså den som var räckardräng. Och sen den som stod allra lägst i rang, de här som fick börja från början, det var alltså kolgossen eller gojaren som fick bära fram kol till gubbarna och fick hämta pilsner och sånt där när man behövde. Där som gojar kunde man börja när man var 13-14 år. Liksom. Alltså ett antal olika yrkesbeteckningar. Sen stötte vi på ett antal specialuttryck också. Som ni förstår, när man jobbar med det här så man får ju ett väldigt speciellt franskt ordförråd, va? Det är ju inte direkt någonting som man har nytta av om man ska gå runt på Sacré-Cœur. Utan det är lite mera specialuttryckningar. Vi hittade det här ordet. Ban stavas ibland ben. Och vi enades om att kolstig, det var nog det bästa svenska uttrycket för det. Det är alltså fordonet som man lastar en stor korg på, så fyller man den med kol. Synonymord har ni kanske hört talas om, alltså kolläst eller kolryss. Den här stora korgen rymde då ungefär 4 kubikmeter. Och hade man tur då så mätte man volymen innan man hade börjat köra med den där. Hade man väl börjat köra med den, då skakade ju kolet ner, va? Då blev det mindre volym och då fick man ju sämre betalt. Så man var noga med att först mäta och sen köra. Sen när det gäller järnet så har vi ett uttryck som heter milieu de fer, och man översätter det med miljevikt. Ett gammalt franskt viktmått för järn om 1000 brabantska skålpund eller 3¾ skeppspund Stockholmsvikt. Ungefär 640 kilo. Det här är väl nödvändig kunskap idag. Men är det så att ni ordnar någon sån här frågetävling eller någonting, så kan ni väl ta med det där. Jag är säker på att det är så många som känner till det. Sen ett annat uttryck som det tog lite tid att hitta rätt på. Var corps de bois. Och det finns ett gammalt svenskt mått för V som heter stavrum. Och vi enades om att det var nog den bästa översättningen. Det var lite förvirrande, för kord, det kan ju också betyda rep. Och vi hade lite diskussioner i gruppen, vad var det för skogsrep som man kukade runt med den? Sen så kom vi på att det har ju inte med det att göra, utan det har att göra med volymen av den ved man har huggit. Sen det här är lite spännande också. Argent de vin. Alltså nere i Vallonien så fick man ju betalt dels i pengar men dels i vin. Men när de kom till Sverige så fanns det inte så mycket vin som man kunde ge dem betalt med. Utan då överförde man det till kontantbetalning. Och då kallar man det för vinpenning. Och det här har vi tolkat som, det är någon form av bonus som betalas ut till sådana som har då producerat mer än vad de borde göra. Och det där fördelades då inom gruppen. Sen det här börjar tangera lite grann det du var inne på, va?
Alltså, i kontrakten står ju också hur man fick betalt. Och det berodde ju på valutan varierade med den ort som man hade skrivit kontrakt i. Så att i Frankrike, i Sedan, då fick man betalt i livre. Underenheten där i sou. I Liège eller Amsterdam så fick man betalt med patacon eller floriner. Och underenheten här då, patar. Sen det som då gör det hela åtminstone enkelt när det gäller livre och floriner, det är ju att de är likvärda ungefär. Och så har vi då sagt att det är ungefär en halv riksdaler. Nu ska man vara lite försiktig när det gäller riksdaler, för under början av 1600-talet så hade man en våldsam inflation i landet och man bytte ju hela tiden värdet på den där riksdalen. Så att det är inte så där väldigt lätt att överföra den betalning man fick med det myntslag som blev betalt, utan man måste så att säga gå tillbaka och se vilken tid var det. Det är inte helt lätt att försöka värdera alltså hur mycket tjänade man egentligen. Man kommer tillbaka lite grann till det här. Okej, resultatet då? Ja, vi har fått ut en DVD. Ser vi på det här sättet. Liten skiva inuti. Den innehåller all den här informationen. Dags datum så har vi då 72 franska och 11 nederländska kontrakt översatta. Vi har lagt till lite sidtexter som då beskriver samtidshistorien. Alltså vad var det som för olika villkor som rådde i landet på 30-åriga kriget, Gustav II Adolf, Louis de Geer och allt det här som ni kanske har hört talas om. Hur invandringen gick till, järnhanteringen är beskriven. Och hur man kolade det. Det jag visade finns mera specialuttryck, det finns flera yrkesbeteckningar och det här med valutor är förklarat också. Och sen har man, vilket är förstås viktigt, man har ett register. Så att man har alla som finns på skivan och man kan gå in och titta på vad heter gubben, vilket kontrakt finns han i och så kan man gå till det kontraktet och så kan man titta på det. Och öppnar man skivan så ser det ut på det här sättet. Det här är knappar alltihopa. Vi ser vad det innehåller för någonting. Och den viktiga delen det är ju franska kontrakten, nederländska kontrakten här nere. Och sen är det då en sån här överskottsmaterial som vi har med men som ändå inte ingår så att säga, i det man först och främst letar efter. När man då kommer till ett specifikt kontrakt så ser det ut på det här sättet. En tredelad ruta så här. Ursprunget till vänster. Man kan ta bort de två andra och så kan man förstora upp det här och så kan man scrolla och så kan man läsa kontraktet på med ursprungliga texten. I mitten finns det transkriberade kontraktet. Man kan göra likadant där. Alltså man kan förstora och man kan läsa rad för rad. Och sen längst ut då ligger det översatta kontraktet. Och då längst ner så har vi då skrivit ut namnet på den som har översatt. Så man får stå där och skämmas om man har gjort några tavlor. Ja, fortsättningen då. Ja, vi har faktiskt ett fortsättningsprojekt som pågår. Där vi då går igenom det här materialet som inte bara är kontrakt. Det finns en del kontrakt också, så kallade fortsättningskontrakt. Alltså de som hade varit här några år och så blir de tillfrågade, vill du stanna ytterligare några år? Så skriver de ett fortsättningskontrakt. Och projektforskare, det är rätt intressant. För det blev ju i alla fall så att ungefär 80% av de som kom hit stannade. Och då kan det vara intressant att kunna följa dem i de typerna av kontrakt. Man kan göra lite sammanfattande statistik förstås, det är ett väldigt stort material vi har. Hur många kom hit? Vad hade de för yrken? Hur var fördelningen där? Man kan göra, vilket är väldigt besvärligt, alltså man kan
göra lite ekonomiska funderingar. Hur mycket tjänar de egentligen? Det man väldigt flyktigt kan säga, det är ju det. Eftersom de var eftersökta, eftersom de var specialister och eftersom man brydde sig om att plocka hit dem ända nerifrån Vallonien, så tjänar man säkert mera än vad man gjorde en motsvarande yrkesverksamhet i Sverige. Så, jag tänkte inte ta upp mera, men jag svarar gärna om det finns. Alltså det var ju en tjugondel. En florin i 20 kvartal och en livre i 20 sol, så att det är tjugondelar. Och eftersom de var lika värda så är det ju småenheter värda. Ja, det hoppas jag, för vi har ju själva fått det från någonstans. Ja. Det står i källan var vi har hittat det där. Oj, ja. Jag kommer in lite sen så du kanske redan berättar om det, men jag funderar på de här kontakten hos Lisbeth i Belgien eller i Amsterdam. Ja. Och sen finns det originalhandlingar där på något annat ställe. Jag har släkting som inte har något kontrakt med Ivan. Så då undrar jag, kan det finnas någon annanstans än i Sverige? En jättebra fråga. Alltså det här är ju lösta arkivet som vi har gått igenom. Och det är lite mer än 200-230 valoner som tar på den. Om man räknar med att det fanns kanske 800-900 som kom hit på den här perioden. Rimligen borde det finnas kontrakt i andra arkiv som jag känner inte till. Alltså det är för oss att leta reda på förstås. Det vore ju spännande. Sen kan de ha försvunnit också. För det som ligger i Riksarkivet idag, det är ju inte originalhandlingen. För jag gissar att den kontrakterade personen fick ju en kopia. Och så behöll man en kopia i Louis de Gers personliga arkiv. Och det är det vi har i Riksarkivet. Så att på vägen har ju säkert förkommit. Men det är en intressant fråga. Det vore ju Maffe Vita investerande 600. Har man lite att göra? Ja, det var det jag skulle fråga. Förutsätter man att alla skrev kontrakt när de kom? Ja, det tror jag. Men som sagt, var dessa finnes... Ja, du svarar på det, att det är så att säga en tredjedel kanske. Ja. Du säger lösta. Är det geografiskt lösta bruken ja, du pratar om? Precis. Ja. Så att alltså det finns ju viss del av arkivet är uppe på lösta bruk. Ja. Men Riksarkivet ligger då det som är kontrakt och liknande. Så de andra bruken, de... Det samlades väl, jag tror att de Louis de Gers ägda bruken har man väl samlat. Jag tror det finns rätt mycket på Lövsta bruk som även hör till Österby bruk och till Gimo och sådär. Jag är lite osäker faktiskt. Kan man utläsa hur man har förflyttat sig mellan bruken? Ja, inte direkt genom kontrakten va. Utan då får man leta reda på gubben och så får man hoppas att han finns kvar så länge eller att de finns kvar, släkten finns kvar så att man kan följa kyrkböckerna sen när de flyttar sig. Mm. I fortsättningskontraktet om du har tur så kan du, de som är skrivna i Sverige i fortsättningskontrakt, där kan det stå vilken ort man jobbade på. Mm. Men inte i de originalkontrakten som är tecknade med det. Kjell Lindblom böcker säger mycket också. Ja, då då. Släkten och flykten. Ja, precis. Ja. Jag hade en till fråga om kontakt. Ja, visst. Är det några som skrev kontakt med Lillande Pers? Är de kontakter också i UIDR som du säger? Ja. Ja, det är ju så att alltså, man ska ta det förenklat. UIDR stod för pengarna och Lillande Pers stod för kunnandet. Willem de Besch var placerad i Sverige. Så att han tog hand om dem när de kom hit till Sverige,
så var det ofta han som tog över. Så att hans namn förekommer på nästan alla kontrakt också. Så att de jobbade ju kompanjonskap. Så att, men du, det här, det var ju väldigt många yrken som skulle kunna funnits rekrytering på närmare håll. Med kolpojkarna, ja, just det, enklare. Precis. Varför tog man inte lite svenska? Nej, det gjorde man inte. Nej, jag tror alltså att man skapade sitt eget samhälle. Uh-huh. Och det tog alltså flera generationer innan man släppte in svenskar som bodde i närområdet. Ja, så de bodde även. Ja, de höll sig för sig själva, de gifte sig med varandra, valonsläkter och sådär. Så tog de med sig sina pojkar. Sen var det ju hemligheter, va? Jag menar, det var ju yrkeshemligheter att kunna valonsmide. Ja. Det var inte vem som helst som skulle få lära sig, utan det där behöll man ju. Jag tänkte på de här kolarpojkarna och de här som körde och så. Ja. De skulle ju kunna rekryteras från orten. Jo, jo. Men tydligen kom de med då. Ja, nej, jag tror att det tog ett tag innan de släppte in. Ja. I vissa fall så har jag förstått när jag har läst om det här, jag hade lite förmöten hemma och då flyttade han väl ibland till den ena bilen för att få med olika sorts yrken hela vägen. Mycket möjligt, ja. Att de får med en flugan då som de vaknade och de gjorde alla de gjorde allting, så fick de med den biten, de fick med smederna, de fick med skålarna. Ja, precis. Alltså det sa jag inte, men det var ju ofta så att det var ju far och son som kom hit först. Och sen när de var etablerade här, då kunde resten av familjen flytta in. Så att man pratar om så här 800 000 ursprungligt invandrade och sen då med familj så var de uppe kanske 3 000. Det var någon som... Ja, det var just det där med antalet kvinnor som kan ha skjutit. Ja. En på varje vuxen par eller vad det är. Jag tror det, men alltså det är lite svårare att forska i kvinnorna som födde med. För att kontraktet skrevs ju på gubben. Och sen så ibland står det då att frun till den och den kom hit senare, men inte med namnuppgifter ibland. Kom de in i den svenska kyrkböckerna omedelbart eller ganska? Det tror jag. Men alltså, det här är ju ett glapp. Alltså, vi pratar om 1600-talet kom de hit, i början av 1600-talet. Sen kyrkböckerna började så småningom föras i slutet av 1600-talet och in på 1700-talet. Så det är en litet glapp där det är svårt att följa dem. Va? Men det är deras religionstillhörighet som avvikande då, eller har de redan gått över till? Ja, du och jag pratade om det där tidigare. Alltså, jag är inte specialist, men de var ju kalvinister de flesta som kom hit. De var ens inte katoliker. Och det, jag uppfattade det som att det tolererades att man fick hit kalvinister. Men man ville ju så småningom, och de hade ju sina egna präster som kom hit under början av 1600-talet. Men sen gillade ju inte svenska prästerskapet det där, utan man ville ju att det skulle vara den svenska protestantismen. Så att man var vi inte så förtjust i de vallonska prästerna efter ett tag, har jag uppfattat. Okej. Tack så mycket. Tack.